Hej allihopa, idag är vi tillbaka med en ny video och idag ska vi prata om högkänslighet och hur vi som högkänsliga och gamla själar påverkas av energin från våra föräldrar, både när vi är små, under tiden i mammas mage men också genom livet, så missa inte detta. Och om du har hittat till våran kanal så blir vi så glad om du prenumererar och trycker på gilla-knappen så att vi kan nå ut till fler människor med vårt arbete. Vi ses snart. Så idag ska vi fördjupa oss lite i våra föräldrar. Vi ska fördjupa oss inte i våra föräldrar just, men vi ska fördjupa oss i ämnet mamma och pappa. För det är ju så att vi har ju många relationer som påverkar oss under livet, men just relationen och den här energimässiga kopplingen till vår mamma och pappa är så viktiga att titta på, så centrala, framförallt om du vet med dig att du är en gammal själ, stjärnfrö, högkänslig, så kan det vara extra viktigt att verkligen bli medveten om hur din relation ser ut till dina föräldrar och också att bli medveten om hur det här kan ha påverkat dig och hur du kan frigöra dig från detta. Så om vi börjar med att titta på vår mamma. Så på ett sätt så kan vi säga att vår relation till vår mamma kan vara kanske det bästa som har hänt oss, men också det värsta som har hänt oss. För det är så att alla har vi någon form av koppling till våran mamma. Vi kommer ifrån vår mamma och vi har alla legat i vår mammas mage. Så det kommer alltid att finnas en energimässig stränger ett energimässigt band mellan oss och vår mamma. Sen hur det här ser ut beror väldigt mycket på en massa olika saker. Det beror jättemycket på hur din mamma mår och mådde under graviditeten. Det beror också väldigt mycket på såklart vad ni har med kanske från tidigare liv, om det finns karma och saker. Det beror också jättemycket på hur känslig du är, alltså hur mottaglig du är för att plocka upp din mammas energi under graviditeten. För när vi ligger i mammas mage så plockar vi hela tiden upp och absorberar den här energin som vår mamma bär på. Och är det så att vår mamma kanske bär på väldigt mycket obalanser, mycket rädslor, kanske trauman eller annat lite mer tungt, så kommer vi plocka upp den här energin. Är det så att vår mamma kanske är i stort sett väldigt balanserad, hon kanske har läkt mycket i sig själv, det finns mycket värme, kärlek, stabilitet, så är det den energin som vi plockar upp. Och är vi högkänsliga så kommer vi plocka upp det här kanske 10, 20, 30, 100 gånger mer. Så är vi väldigt känsliga så plockar vi upp den här energin och det blir en del av vår grundenergi. Det blir en del av vår energi i det här livet som vi sedan agerar utifrån. Så därför är det så otroligt viktigt att titta på just vår relation till mamma. Så på det sättet kan man säga att vi blir som en energimässig förlängning av vår mamma. Så vi är en del av mamma. Så när det gäller vår mamma så handlar det väldigt mycket att titta på den här bundenheten som ofta kan skapas med vår mamma. Vår pappa är något helt annat och det ska vi komma in på strax. Men när det gäller mamma så handlar det väldigt mycket om att vi behöver göra upp med den här bundenheten energimässigt som vi skapar tillsammans med henne, framförallt under tiden i magen men också under de första levnadsåren. Det är ju trots allt så att de första månaderna, första åren, så är det ju väldigt mycket vår mamma som vi har en stark koppling till. Nu pratar vi om de fallen där vi faktiskt är med vår mamma första tiden. Det kan ju hända andra saker, man kan vara bortadopterad och sådär, men i vanliga fall så har vi ju väldigt nära kontakt med vår mamma under våra första levnadsår, så det skapas lite som en energimässig symbios kan man säga. Så här, titta gärna lite på dels din mamma, om du vet med dig att hon kanske bär på saker, du kanske vet att din mamma har vissa dysfunktionella mönster, du kanske vet att hon har vissa rädslor, du kanske kan se och titta på hur er relation har sett ut bakåt i tiden. Har det varit en stark relation? Har det funnits ett väldigt tajt band? Har det funnits ett medberoende kanske? Så börja titta lite på hur relationen med din mamma har sett ut för att börja se lite vilket energimässigt band ni har, hur er energimässiga relation ser ut. Så som sagt, jättemycket det här med bundenhet, och många
vi kan känna igen det oss själva, och väldigt många som vi pratar med har ofta en väldigt stark relation till sin mamma, bra eller dålig. Antingen en väldigt bra och nära relation, eller kanske en väldigt stark men väldigt dysfunktionell relation. Så här handlar det jättemycket om att titta på vilken typ av energimässig koppling som har skapats emellan er. Ja. Och pappan då? Det är helt annat. Pappan, det är jätteviktigt. Däremot med mamman fortfarande så är det här med att bryta mönster. Så är du påverkad här, vilket alla människor är på något sätt. Så vad är det för mönster jag bär med mig? Vad är det för någonting som gör att jag inte agerar ut ur min fulla kraft och det som jag står för, min sanning? Och då börjar du titta på hur jag kan ta mig därifrån jag är till där jag vill vara. Och göra upp den här bundenheten. Och det här är inte helt enkelt, för att vi kan tycka jättemycket om vår mamma, men det kan finnas väldigt stora problem vi behöver göra upp med. Och det kan vara tvärtom, om man inte tycker om sin mamma så mycket, och det kan vara mindre problem. Så man kan inte göra det baserat på vad man faktiskt tycker om personen, utan det är en energimässiga bandet det här skapat som har gjort att det har blivit en påverkan hur du agerar sen i livet. Så vi har sett det väldigt mycket hos människor, att ibland kan det finnas att man, nej men det här kanske inte är ett så stort problem, jag tycker väldigt mycket om min mamma. Det är inte där skon klämmer, utan det är vad som har hänt, den här energimässiga överföringen på alla sätt. Så att när ni tittar på den här videon, gör inte den här bedömningen, ja men jag gillar min mamma, jag tycker inte om min mamma, utan titta mer på vad det är för påverkan, hur har det skapat mina obalanser eller balanser som vi har. Så att det, Och där kan man ju också titta mycket på hur man är exempelvis när man umgås med sin mamma. Hur blir jag när jag är med min mamma? Går in i kanske vissa mönster, går in i vissa beteenden eller rädslor som jag kanske inte riktigt tycker om. Eller som kanske inte riktigt resonerar med den som jag vill bli eller som jag är på väg att bli. Så titta lite också på hur du agerar när du är i närheten av din mamma. För det visar också ganska mycket er energimässiga koppling och vilken typ av också problematik som kan finnas emellan er. Så ta bara mig själv som exempel. Min mamma lever inte nu, men jag älskar den här väldigt mycket. Jag var på många sätt väldigt bunden till min mamma. Väldigt starkt band. Och det var positivt på många sätt, men det gjorde också att jag hade svårt att frigöra mig, skapa min egen identitet och det livet jag skulle ha. Jag hade den här diskussionen med min mamma på senare år. Då kunde vi vara väldigt öppna om vad som hade hänt. Och då sa hon hade exakt samma sak med sin mamma. Så att när hon kom i liksom 30-40, då var hon tvungen att göra upp med det här med sin mamma. Att släppa den här bundenheten. Annars kunde inte hon gå ut och leva sitt liv. Och det gjorde hon genom att flytta utomlands med min pappa, att skapa nya mönster, bryta de här banden. Och samma sak fick jag bryta de här mönstren med min mamma. Att faktiskt bli helt självständig och växa upp, kan man faktiskt säga. Och sen ska vi bara säga det som Martina nämnde. Ni som inte har det här, ni kanske har blivit bortadopterade och det kan vara ett annat problematik. Man kan ha varit i fosterhem och på olika sätt. Det betyder inte att den här problematiken inte finns. Då behöver man titta på vad har det skapat för obalanser i dig själv som du behöver göra upp med. För någonstans kommer det vara någonting du behöver göra upp med. Så för dig är det inte så att men då är det här borta. Utan titta på det väldigt noggrant, och det kan vi ta en annan video helt enkelt. Då tittar vi på den här påverkan av pappa. Och det är så här, vi har det också vid födelsen under livets gång, samma sak här. Många av er har ju absolut inte en närvarande pappa överhuvudtaget, men det fungerar faktiskt. Har man inte en närvarande pappa så är det, vi har sett det väldigt, väldigt vanligt. Och det är inte bara det här att det är fysiskt närvarande, utan många är ju fysiskt närvarande men kanske inte känslomässigt närvarande och tankemässigt närvarande. Och förr i tiden, generationen med min pappa och andra föräldrar då var det så att pappan var på automatik överlag alltid mer frånvarande. Det var mamman som hade roddade saker och pappan jobbade, jag tror att man jobbade ofta då 6 dagar i veckan, och på söndag åkte ibland folk in och läste tidningen på jobbet och såna här grejer. Och då blev det en automatisk, kan man säga, separation. Så man visste, pappa
är där på något sätt, kanske med hjälp att ta hand om ekonomi och sådär. Och jag hade en nära relation med min pappa på många sätt och vis. Men det fanns en typ av separation, distansering i det här. Det var en känsla av att pappa är där men kanske ändå inte. Och bandet med mamma var på ett sätt då mycket starkare. Och det här kan ju skapas medvetet eller omedvetet. Jag tror att om jag hade frågat min pappa, känner du det här? Han kanske sagt, nej men det tycker jag inte riktigt på det sättet. Men det blir ändå någon typ av känslomässig och fysisk separation som kan vara ganska påtaglig. Och många pappor har inte skapat en stabil och stark relation med sina barn. Och idag finns det ändå en mycket större medvetenhet. Det är därför man har det här med när man har mamma och pappadag, att det är jämnt fördelat på ett annorlunda sätt. Men förut var det, mamman tog hand om allt det där. Och pappan var då automatiskt separerad på ett helt annat sätt. Och förr i tiden var det så att mamman var familjehuvudet hemma som råddade då hur saker skulle vara med kanske mat, skola och närhet på alla sätt. Och sen är det ju också så att vi har ju genom att vi har fötts av mamman så blir det ofta ett automatiskt starkare band med henne. Man ligger kanske på mammas mage till att börja med i början efter födseln och sen så skapas det här bandet på många sätt. Och det är ju så att en mamma, hon har liksom sin connection med barn. Män kan ju ha barn med någon och så kanske gå vidare och ha barn med någon annan. Det kan bli mycket mer separationsmässigt. Det här upplever barn på många olika sätt. Och många känner en djup energimässig smärta av den här separationen när pappan inte var där. Och det blir ofta en rädsla för relationer av alldeles slag och framförallt intima relationer. Så där är det så. Jag har haft den här separationen med pappa. Och sen då när jag går in i en relation så blir det så här, men det här blir obehagligt. Jag tycker det är obehagligt att gå in i den här relationen. Och vi ska också säga det att det kan skilja sig ganska mycket mellan man och kvinna här. Så att väldigt många kvinnor har ju fått med sig det här att det inte har varit en bra relation med pappan. Så när de går in i relationer då med män, som ändå är en symbolik då med pappan, så blir det så att det här blir väldigt, väldigt obehagligt. Och de känner inte igen sig att kunna ha närhet med den här manliga energin då. Vilket gör att intimitet och hela relationen blir väldigt tuff. Och många gånger söker man då en bekräftelse i den här personen. Hör du, kan du ta över det här jag inte fick av min pappa? Och hela tiden då så skapar man kanske en anpassning och bundenhet på det sättet. Och för att skapa balans med det här så behöver man läka det här i sig själv. Det går inte att läka med yttre faktorer. Det är så när vi är vuxna så har vi ju faktiskt, vi har ju liksom levt vår barndom med våra föräldrar, närvarande, icke närvarande. Men vi kan inte göra upp med det på det sättet. Man kan ha en diskussion med mamma och pappa och det kan vara väldigt, väldigt bra. Men vi behöver skapa den här inre pappan i oss själva. Att det är tryggt. Det är tryggt när inte någon är nära mig. Det är tryggt att vara ensam. Och ge dig själv bekräftelse liksom att bara i varandet så att du kan ha någon nära dig. Du kan ha någon inte nära dig. Men du bygger upp den här tryggheten i dig själv lika mycket hela tiden. Verkligen. Mm. Och det handlar ju, egentligen så handlar det ju mycket om det i livet. Att så småningom bygga upp sin inre mamma och sin inre pappa i sig själva. Och att skapa balans i den här feminina och maskulina delen av oss själva. Så precis som han sa, om jag exempelvis har haft en pappa som har varit väldigt frånvarande, så kan man titta lite på vad står de här attributen för som en pappa har, eller det maskulina. Jo, det är det här med kanske materiell trygghet. Nu är det väldigt allmänt, men vi säger trygghet, stabilitet, skydd, beskydd, lugn. Mm. Det är det här som den maskulina, eller som pappan ska stå för symboliskt. Och har vi inte fått det så kanske vi söker oss till en partner som kan ge oss materiell trygghet, eller som kan ge den här stabiliteten, som kan vara vårt skydd, eller som kan skapa en trygghet för oss och så vidare. Vilket inte är något fel, men när vi känner att vi måste ha det och att vi inte klarar oss utan den biten, då kan det vara dysfunktionellt och då kan vi behöva bygga upp den här
maskulina energin och de attributen inne i oss själva. Så att oavsett om jag har en partner eller inte så känner jag mig trygg, jag känner mig stabil, jag kan skydda mig själv. Jag behöver inte ha en partner på det sättet som ersätter eller kompenserar, utan jag kan hantera de här bitarna i mig själv. Samma sak att man bygger upp en inre auktoritet och så vidare. Så för att sammanfatta lite så... Mamman och de här sakerna som vi har pratat om nu, det kan vara på ett fysiskt medvetet plan, men många gånger så är det mycket energimässigt. Så det kan också vara så att din pappa har varit där på många sätt, men det finns ändå den här energimässiga separationen till viss del ändå många gånger, så att de här rollerna skapas mer eller mindre nästan automatiskt för alla människor. Och det är ju för att vi också ska lära oss att hantera de här olika sakerna i livet, att vara nära någon, att separera från någon, att vara bunden till någon och att kunna hantera det, och också att kunna separera på ett funktionellt sätt och så vidare. Så relationen med mamma skapar ofta ett tema kopplat till bundenhet. Vi kanske är väldigt bunden, vi kanske har varit väldigt bunden, vi kanske har varit medberoende till vår mamma, och så går vi in i relationer där vi börjar ta hand om vår partner exempelvis och så vidare. Så när det gäller mamma så handlar det mycket om att göra upp med den här bundenheten, att frigöra sig från den. Och när det gäller pappa så gäller det mycket att titta på det här med separation. Kanske finns en rädsla för att vara nära någon, kanske finns en rädsla för att gå in i relationer, eller tvärtom, det kanske finns en rädsla att separera från relationer. Så titta mycket på de här olika delarna i ditt liv och ställ frågor, som vi sa med mamman där, ställ frågor: hur ser det här ut för mig, hur påverkar det mig, och bryt mönster. Det är egentligen det bästa sättet för att jobba med allting som man har tagit upp i sitt energisystem, att bryta mönster. Så kommer det upp rädslor, bryt mönster, gör saker som du inte brukar göra, testa nya saker, så hela tiden bryta de här mönstren, så kommer det göra väldigt stor skillnad. Ja. Och vad man förstår också, det är väldigt viktigt att verkligen lära sig att titta på det här och se vad kommer för mamma och för pappa. Annars kan man ha det här: jag är bunden, men jag kan inte vara nära någon. Jag är bunden, kan inte vara någon. Vad händer? Det blir så mycket intryck hela tiden inom dig själv. Och du kan bara titta på det där, men liksom, var kommer min bundenhet ifrån? I det här fallet kanske mamma, och det här obehaget att vara nära någon, var kommer det ifrån? Det kan ha att göra med den här situationen med pappa. Då kan ni börja bena ut det här på ett sätt där ni kan läka på ett helt annat sätt. Så det är alltid viktigt att ta reda och börja förstå: hur har jag blivit på det här sättet? För många är det här faktiskt en livslång process. Mm. Det här är ingenting man gör på måndag och sen liksom nästa vecka är det helt borta. Utan ge upp med den här kopplingen med mamma och pappa på ett läkande positivt sätt. Egentligen är det positivt för alla parter när man gör upp med det här och läker. Och när man har gjort det, att få den här balansen i sig själv, vilket kommer att göra att man får mycket, mycket bättre relationer med alla typer av människor i sin omgivning, och framförallt om man går in i de här nära, intima relationerna. Mm, precis. Yes. Så det var lite vi hade idag att bjuda på. Ja. Så vi hoppas att ni har fått med er lite inspiration och vägledning på er resa. Och ja, vi är tillbaka igen om några dagar. Yes, och vi kommer ha information i informationsfältet, där kommer att stå vad som är på gång just nu. Precis. Och lite annat smått och gott. Mm. Ja. Så ta hand om er och ha det så jättebra. Hej då!